Ja, hej. Här står jag med Per Bill, vice ordförande i konstitutionsutskottet, och Anna Kinberg Batra, ordförande i EU-nämnden. Vad är det som håller på att debatteras just nu? Idag debatterar vi Lissabonfördraget, och det är EUs nya spelregler kan man säga. Uppdaterade och bättre spelregler som gör att EU funkar bättre och kan ta emot fler medlemmar. Okej, vad innebär det här för mig då som vanlig medborgare i Sverige? I bästa fall så blir det lättare att förstå vad EU ska göra faktiskt, för det definieras tydligare i det här fördraget. Och det blir bättre insyn för oss, bättre makt till folkvalda politiker och bättre kontroll härifrån Sveriges riksdag. Så vi kan greppa EU bättre här hemifrån, och EU blir bättre på att fatta beslut i viktiga frågor som till exempel brottsbekämpning. Okej, men jag har hört vissa säger att det skulle vara ett problem mot grundlagen att vi säljer ut oss, så att säga, att vår egen grundlag skulle försvinna. Vad säger du om det, Per? Nej, vi har gjort en mycket noggrann granskning i konstitutionsutskottet av detta, och det finns ingenting sådant. Vi har gått igenom alla grundlagarna, vi har gått igenom alla delarna, och jag skulle snarare säga att det här är ytterligare ett steg i så att säga, Sveriges sätt att faktiskt både ha sina egna lagar men också sen vara en del av den europeiska unionen. Okej, men hur kommer det här hända då? Vilka olika sidor finns där inne? Det finns ju de som hävdar att det här är en förändring, att det krävs en förändring av grundlagen. Både konstitutionsutskottet och lagrådet har kommit fram till att det inte är frågan om det. Utan vad som händer idag är ju att vi antar ett fördrag, hoppas vi. Och antagandet av ett fördrag är någonting helt annat än en ändring av grundlag. Så att det är det som händer idag. Sen kommer Miljöpartiet och Vänsterpartiet att hävda att det här är ett brott mot både det ena och det andra och det tredje. Och det är mer än ett hopblandande av paragrafer i grundlagarna. Och någon typ av övertro på att folkomröstning skulle vara bättre än en representativ demokrati. Och så är ju inte fallet. Det finns ju vänsterpartister och miljöpartister, de flesta faktiskt, som aldrig har gillat EU, och det gör de inte idag heller. Så bakom deras olika sorters paragrafer de har hand om, tar upp idag, så finns ju en allmän illvilja mot EU. Men utan ett fungerande EU kan vi inte lösa gemensamma problem, som till exempel miljön. Och det ska vi försöka tala om för dem. Förr eller senare kanske de förstår. Miljöpartiet börjar ju ändra lite uppfattning om EU faktiskt. Okej, tack så mycket.